Du har knäppt allt? Jajamän. Nej, inte hjälm. Tio. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Höger här nere efter krönet. Vänster. Och varning räcker inne. Höger upp här, ja. Höger till vänster. Och vänster vid krön här nu. Höger. Höger upp här. Höger. Jävla onotat. Vad sa du? Onotat. Ja. Gårdsplan här. Lite höger och sen lite vänster. Lite. Vänster. Och vänster och höger. Och vänster. Höger, sen kommer en vänster efter gårdsplan. Men vad fan? Höger här nere. Lite vänster vid krön och höger. Vänster. Kommer en höger här i vägskäl, typ 2 plus. Vänster efter krön. Vänster efter krön. Höger. Vänster. Vänster igen. Höger. Gick. Höger. Vänster efter krönet här. Tappar den tvåan? Tvåan hoppar i höger. Vänster nu, ja bara håll. Vänster nu. Höger ner. Vänster tvåa. Höger upp. Ja håll. Lite vänster efter krön. Ja, höger, höger. Höger här nere nu. Vänster efter krönet här. Höger. Nej, på. Vänster. Vänster här, bara håll. Vänster. Ja, det är lugnt. Höger nere här nu. Rakt. Vänster upp sen. Ja, bra. Höger lite och sen lite vänster. Rakt efter krön. Vänster. Höger, förlåt. Kommer vägbit till vänster här framme. Ser ut som en vänster tvåa. Mm. Kom lite vänster. Vänster efter krön. Ja, vänster igen. Rakt. Höger. Ner på. Vi har ingen växel i. Ja, förlåt. Lite höger. Ja. Rakt och sen höger efter krön. Mm. Vänster efter krön. Rakt och sen höger. Ja. Vänster efter krön.
räcker ytter här sen efter krönet. Räcker ytter efter krönet. Jag svänger lite vänster. Höger upp. Utplacerade hinder trångt här nu. Du ska ha höger, vänster. Vänster, ja. Höger här nu. Vänster. Vad fan är det? Jag vet inte. Höger här, höger. Vänster. Höger här nere nu och vänster. Vänster och lite höger. Lite höger. Vänster. Lite höger. Vänster. Och höger upp här borta nu. Vi kör den baklänges ju. Höger upp. Jag firar ni istället för två. Ja. Vänster här nu. Lite höger. Vänster. Fortsätter vänster. Linje här, ja. Och vänster. Höger. Höger. Vänster, förlåt. Ja, bara rakt här, ja. Höger. Vänster efter krön. Bra. Höger. Kom en liten höger här i vägskäl. Men vad fan, du har inget vägskäl. Vänster. Höger här nu, ja. Och vänster upp. Höger efter krön. Liten höger och sen vänster. Höger upp här nu. Höger på krön. Och vänster. Varför får vi inte i tvåan? Jättedumt på denna sträckan.